för detta uppfriskande nöje kommer jag nu att sätta in lite pengar på Ulla-Karin Lindqvists stiftelse. Och det tycker jag fler ska göra. Det går ju till så här att man utmanar folk till att hälla en spann väldigt kallt vatten över sig och betala för det. Petro Widberg, såklart. Dig har jag ju lurat att betala för skummare grejer än att hälla iskallt vatten över sig. Nummer två är min namne Petter Folkstam, som säkert gärna gör en extra kampanjvideo. Nummer tre, mitt kanske främsta kändiskort, den hyllade tv-trädgårdsmästaren John Taylor. Hugg in, grabbar! Det finns inte längre någon anledning att sitta still.